Det är så här att vi först släcker vår A-modell. Så, och så tittar vi här, vad har vi? Här har vi våra apparatdoser, kan vi se här. De ligger här inne och de sitter egentligen fast i alla vägguttag och så vidare. Och därför så kan det bli svårt att hantera. Klickar jag på en sån här nu så ser vi att den kommer att först och synas under elmodellen, sen under no level. Och sen så har vi den upp under apparatdosa. Om jag nu skulle göra en indelning med de här, med mina olika set här. Eller lägga de här i set till exempel. Ja, då skulle man kunna göra så här till exempel, att titta på bara de sakerna som ligger på den höjden. Och vi skulle kunna börja med att ta alla de här apparatdoserna bara. Och nu klickar jag på dem i trädet här, Selection Tree. Jag högerklickar och väljer Hide and Selected. Nu har jag bara med dem, eller hur? Så. Det är ju ganska smidigt. Jag har grejer här uppe, men vi tittar bara på de som är här nere. Här. Nu så skulle jag kunna markera alla de här apparatdoserna. Klickar vi på den så ser vi apparatdosa. Klickar vi där så ser vi apparatdosa. Jag kan göra det med hjälp av att välja Select. Så. Jag väljer Select Box. Jag gör en ruta kring och sen nu kan jag markera alla de här. Så att det jag har gjort nu är att jag har först släckt av modellen. Så jag ska titta bara på de här. Och genom att titta på planen, här ser vi att det här är plan 1 här. Då ser vi att på det här sättet kan jag markera bara de som ligger på just plan 1. Genom att dra en ruta kring med hjälp av Select. Om vi vill omsätta de här till ett set då. Då kan vi gå till View. Vi väljer Windows och så plockar vi fram det som ett set. Det kan vara stort idag. Så. Så tar vi dem härifrån. Sådär. Så nu kan vi ta på dem bara. Just det. Nu har jag markerat dem. Och så bara välja Save Selection här. Genom att klicka. Där. Och så kan jag kalla dem här. Apparat, dosa, plan 1 till exempel. Om jag då vill hitta någonting. Samma kan det vara med pipe fittings. Så vi kan ta det som exempel också. Om jag gör det nu. Jag går till backa här. Och så kan jag ta mina apparatdoser. Så. Och så kan jag högerklicka. Och välja hide and selected. Så jag tillbaka resten igen. Klickar vi nu. För att göra samma sak på pipe fittings. Så börjar vi med att stäcka av modellen. Och jag måste börja med att gå tillbaka så att jag markerar på det vanliga sättet. Så jag väljer den vanliga Select här, för annars kommer den ligga kvar Select Box. Nu får vi klicka, väljer att gömma av modellen. Och den här gången så hade vi det här med pipe fittings. Och de ligger ju här nere. Ser vi här. Ligger också. Nej, de ligger på entréplan, men vi kan ta dem ändå här. Om vi tittar på pipe fittings och så kan vi högerklicka på den här och välja hide and selected. Då kommer vi plocka bort allting annat utan dem också. Så. Ja. Jag drar dem inte utan jag gör så här. Jag väljer. Jo, absolut. Jag har inte gjort någon struktur här utan jag bara visar principen här. Hoppas att det. Precis. Vi kan ta som exempel här. Då skulle jag säga nu att jag har de här pipe fittings här då. Ja, nu ser vi att här har vi både böjar och så vidare. Vi kan säga att vi vill bara ha böjarna och allting annat lyser upp här. Så jag kan ju faktiskt avmarkera genom att välja kontroll och ta bort de som inte är böjare. Nu har jag bara mina böjare till exempel. Så.
Vi kan titta här nu så ser vi att resten det är olika kopplingar. De här kan jag klicka på med de markerade så kan jag välja Save Selection. Och jag kan ju självklart, efter, precis som du säger, döpa dem efter det. Säg nu att min VVS-modell är 2 och sen så har jag punkt, vad blir det nu, entréplan 1, punkt, vad det nu är, böjar och så vidare. Så kan jag ju lägga till dem. I Properties-menyn så kan jag högerklicka på de här grejerna igen. Så då jag hittar dem. Ja, så väljer vi Hide and Select igen. Så får vi tillbaka byggnaden. Vad jag bara menar är att du kan, om du vill skapa set för dem i det här läget så kan du bara hämta dem på det sättet. Och det hjälper väldigt mycket om vi släcker alla olika saker. Det första jag gjorde det var att välja Hide på A-modellen. Och sen så valde jag helt enkelt de sakerna. Genom att gå till trädet här så måste jag välja den här. Då såg jag ju när jag klickar på den. Då lyser de upp i trädet, ser vad de är. Den ligger här på ett entréplan. Och då kan vi se här, om vi tittar på Pipe Fittings, markerar den nu, kan jag högerklicka, välja Hide, Unselected, då har du bara de Pipe Fittings som ligger där. Och nu blir det mycket lättare att hantera. Så nyckeln är egentligen att bara titta på det som man vill titta på för att kunna göra det här.